Vad är det för något? De är i sparen. Ja. Jo. Jag ser någonting. Vidare under det. Yes! Och kom den och delade bara Vad som gled över. Men jag tycker vi gjorde det bra som rymningsbå på den där. Ja. I 8 mil. Enkel väg. Ja, precis. Enkel väg. Ja, enkel. Kan vi göra nu då? Oh my god. Turn around. Eva, så... 4, han har ju guiden med sig. Ja, körläraren. Det finns. Alla fina skriker att jag köpte en vagn. Gör den här perfekt kart. Så klarar för det. Oh, fast.
Kasper! Kasper!